I built a city where the artist would not fear. Where the great will not be constrained by the small. Where the scientist would not be bound by petty morality. I chose to build. Oj, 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 oj. Ah, it's so good! My city was betrayed by the weak. So I ask you, my friend, if your life were the prize, would you kill the innocent? Would you sacrifice your humanity? We all make choices, but in the end, our choices make us. Oh, it's so fucking good! Mm. Ja, så. Joakim! Ja! Idag ska vi spela Bioshock. Ja! I ett nytt program som vi kallar för vad? Det här programmet kommer heta Fuck you, this is what I wanna play. Ja, för det här behöver inte vara några nya spel. Nu spelar vi vad vi känner för. Och nu känner vi för att spela Bioshock idag. Ja, och anledningen till att vi kände för att spela Bioshock idag var väl för att du och jag i morse satt och pratade om Bioshock Infinite. Ja. Och då blev vi så jävla, då kände vi att nej, nu måste vi fan starta upp originalet. Ja. Det här är, så det här är väldigt spontant, men nu sitter vi här. Och det här är ett otroligt bra spel fortfarande. Alltså första Bioshock, jag höll på att skita på mig nu. Det där introt. Mm. Med hela uppbyggnaden liksom. You're special. You were born to do great things. You know what? They were right. Vad stod det på lappen? To Jackie. Såg du något mer som stod där? Nej, jag hann inte läsa. Jag vet att det ska stå Would you kindly någonstans. Nej, precis i början. Sant? Det står det där. Ja, det är därför han åker på flygplanet. Would you kindly? Would you kindly play Bioshock? Det är så jävla bra! Fy fan alltså, vilket jävla intro! Ja. Vi håller andan då. Nej, jag är sämst på att andan alltså, jag gillar inte att göra det. Jag är i rövet. Du börjar se jävligt blå ut nu, så nu tror jag att du ska... Jävlar, du har ven i pannan. Mm, jag fick ont i huvudet nu. Jag ser det. Jag kanske inte kommer kunna orka spela så länge. Du har en sjuk ven i pannan. Jag vet, inte bra. Det här har ju ett år, par år på nacken. Ja, jag tycker fan inte att det syns. Nej. Det här ser otroligt bra ut. Vi spelar för tillfället Xbox 360-versionen. Alltså bara... det är det här som är så mycket av Bioshock för mig. Det här intro, alltså Bioshocks inledning är så jävla legendarisk vid det här laget. Mm. Men det är så enorm atmosfär och stämning och allting. Utöver det faktum att det är en snorbra shooter med massa innovativa element i, så är det ju liksom allt runt omkring som gör det här spelet, tycker jag. Without a doubt. Simma nu, Gren. Jag gör det. Kolla snyggt det är. Det är så jävla snyggt. Det här spelet har ju inte blivit påverkat så mycket av tidens tand, alltså. Nej, jag tycker inte det. Knappt något alls. Nej, det här spelet ser fortfarande riktigt jävla bra ut. Mm. Och det ser ju dessutom ännu bättre ut på PC. Ja. Men eftersom det här gick så jävla fort... Vi har inte riktigt planerat. Nej. Oh, vad stämningsfullt du gör det. Mm. Vad mörkt det blev. No gods or kings. Only man. Hela... Det är 50-tals... Ja. Stilen på allt. Rapture ser ut så. Mm. Alltså jag är fortfarande helt blown away utav detta. Jag sitter här med fetast jävla goosebumps, vad säger man? Ja, goosebumps säger jag. Ja, gåshud.
även om man upplevt det här, alltså den här, alltså det här introt är så jävla bra. Ja, det är därför jag spelar långt, för jag vill ingjutna. Ja, men det förstår jag. Du spelar här helt rätt, vill jag säga. Det här är verkligen i klass med Half-Life när man går ner i labbet för sig. Ja, precis. Ja, jag vet. Som vi förresten spelade en video på för inte så länge sedan. Ja, Black Mesa-projektet. Och så dricka klockan. Råd. Ska jag dra i spaken eller? Gör det, nu åker vi mot Rapture. Oj, oj, oj. Så det blinkar till så här, så får man se hur djupt ner man är. Ja. 10 fathoms. Sen blir det bara djupare och djupare och djupare. Alltså det här är så jävla bra. Vilket misstänker att de har byggt stad i den här atlantiska djupavsgraven. I am Andrew Ryan and I'm here to ask you a question. Is a man not entitled to the sweat of his brow? Jag ska fråga en sak sen, men vi kan injuta introt. No, says the man in the Vatican. First. It belongs to God. No, says the man in Moscow. It belongs to everyone. Hör uppbyggnaden med musiken i bakgrunden nu. Ja. Instead, I chose something different. I chose the impossible. I chose rapture. Ja, det är så bra! Artist would not fear the censor, where the scientist would not be bound by petty morality, where the great would not be constrained by the small. And with the sweat of your brow, Rapture can become your city as well. Delar formellt alltså. Alltså jag kan spela det här, just den här biten, hur många gånger som helst. Jag tror att den aldrig. Det kan vara spelhistoriens där bästa har intro. Där har ni ett fucking intro alltså. My god. Alltså, och fattar när man satt och spelade första gången och inte hade en aning om vad man stod inför här nu alltså. Nej. Och då visste man ingenting om Little Sisters eller om man Adam. Visste, man, man visste ingenting om Rapture eller någonting. Nej. Så jävla creepy. Ja, dags att det härifrån. Dra upp radion här bara. Okej, okay. Let's play some Bioshock. Take a deep breath and step out of the bathysphere. I won't leave you twisting in the wind.
sig så otroligt snyggt. Ja, just det, man kan läsa om allting allt eftersom man låser upp det också. Hade jag glömt bort. Så picketeer signs. Mm. Jag tänkte på han Atlas som vi precis har blivit introducerade till nu. Aha. Man förlitar verkligen sitt liv till honom. Ja, gud ja, man har ingen aning vem han är. Och men då bara hänger man på hans varje. Jag vågar inte gå längre. Just a bit border. Men det är så många olika element till spelet också. Would you kindly? Ja. Där kom det första gången. Nej. Ska öka lite bara. Det blir så jävla mörkt. Ja. Blir lite för ljust. Det blir lite ljust, det är precis såhär. Man såg på på wrenchen att den... Ja, och röken blev så pixlig. Det här var lagom. There's no turning back. Daniel, så! Det är svårast nivå, tror jag. Ännu. Vid sådana här tillfällen har spelet så mycket likheter med typ Arkham City, tycker jag. Jag tänker... Den grafiska stilen och det. Ja, och typ så här, det här med hur man hör fienderna prata i bakgrunden och sådär. Ja, just det. Ja. Så är det ju också i Batman-spelen. Det de har lyckats så bra med i Rapture, det är att man känner att staden har en historia. Alltså ja. Det känns bebott och gammalt och det har liksom hänt någonting här. Precis. Det finns ju många sådana spel som... vill förmedla den här känslan fast som inte lyckas just för att det känns för nytt på något sätt. Allting känns så kliniskt igen. Ja. Typ, ett exempel som jag faktiskt ändå vill dra upp är typ... Eller jag vet inte. Men typ Dishonored, jag tycker inte de lyckas lika bra med just staden. Nej. Dishonored känns inte samma som det är. De har inte samma historia liksom. Nej. Den är mer anonym. Hade du gjort sådär ifall du hittade en jävla... Nej. Jag fattar inte riktigt varför han väljer att bara köta ner den i armen. Jag vet inte vad han tror att det är någon... ser health-grej kanske eller något. Jag hade inte riktigt gjort så i alla fall. Nej. This little fish looks like he just had his cherry popped. Wonder if he's still got some atom on him. Yeah. Let's buck weak. You're a weak chopper. This little fish I worth telling it with no big daddy. Yellow always had been. You'll be no better off with a metal daddy, little fish. See you floating from ice. På tal om Grand Entrance of the Big Daddy. Det är svårt att tänka sig att det spelet kom 24 augusti 2007. Det är 6 år sedan liksom.
Eller vad blir det? Jo, ja, sex, det. 6 år sedan. You all right, Boyle? First time plasma, the real kick from a mule. But there's nothing like a fistful of lightning now, is there? Alltså det är så mycket att titta på i liksom uppbyggnaden av allting, men vi får väl försöka avancera lite. Oops. Hoppa. Här fick jag panik första gången jag spelade detta. Jag trodde att nu är det över. Jag lyckas ganska väl med vatten, måste jag säga. Ja. Hur det beter sig. Det är så mycket till spelet. Jag menar, vapen och plasmids kombinationen, rollspelselementen, inventory systemet, level systemet, uppgraderingsmöjligheterna och liksom. Och Adam och Eve. Ja. Allt det har de ju lyckats så väl att sätta ihop i en gudomligt bra symbios. Tell Ryan I'm sorry. No, I won't do it again. No, please, please, don't do that. Oh, they will go. No! Hej då. Smacka boom. Skäms inte då igen, kör nu. Vem är det som hostade? Det vet du nog, det vet du nog. Bakom dig! Jag tror jag var på övervåningen. Tjena! Yay! Kan man gå ut? Ja. Nej! Nej, det kunde du inte längre. Vi måste åka hiss. Jag hade equippat min plasmid om jag var du. Vad sa du? Jag hade equippat min plasmid om jag var du. I've got a family. I need to get them out of here. But the splicers have cut me off from them. If you can reach them in Neptune's bounty, then maybe, just maybe... I know you must feel like the unluckiest man in the world right now, but you're the only hope I'll ever see my wife and child again. Go to Neptune's bounty. Find my family, please. Spelade du Bioshock 2 mycket, Joakim? Nej. Det var ju en annan utvecklare. Mm. Det var ju mer Bioshock, fast det var ju inte alls lika stämningsfullt. Nej. Alltså Rapture var ju snyggt gjort och så. Alltså man fick ju se andra delar utav det som man inte hade sett.
innan. Men det var just där man kände av mjölkningseffekten i det. Magin fanns inte där. Den magin som vi ser här just nu. Absolut inte. Och de hade crankat in multiplayer i ett spel som inte behöver ha multiplayer. Det här första spelet som vi spelar nu har ju inte multiplayer. Och det är ett aktivt val av utvecklarna att koncentrera sig på singleplayer-upplevelsen. Alltså jag spelade ju Bioshock 2, men inte hela. Jag tror inte jag spelade klart någon gång faktiskt. Nej. Det är lite Fallout-känsla här också tycker jag. Ja, verkligen. Just med och blinkande skyltar där, det är så jävla Fallout. Alltså jag har inga naglar kvar att bita av nu. Jag har slutat bitit naglarna hela jävla. Irish. Spring ut då. Nej, jag får gå ner. Jag kanske valde för svårighetsnivå, jag vet inte. De har inte mycket träffar. Det märker vi. De brukar gå ner på 2, men... Jag tror jag körde igenom det på lätt första gången jag spelade det. Jag körde nog normal. Jag har faktiskt en achievement för att klara det på svåraste också. Då ska jag inte whina nu då, för det är du som spelar. Ja, nu var det minst sagt ett tag sedan jag spelade det. Oj. Uppsan. Here's a toast to Diane McClintock, silliest girl in Rapture. Silly enough to fall in love with Andrew Ryan. Silly enough. Jag gillar verkligen de här ljudbanden. Ja. Det är många spel som gör dem, men jag tycker inget annat riktigt spel har nailat det. Inte på samma sätt som de har nailat det i Bioshock i alla fall. Nej. Något annat som jag tycker de har gjort bra är i ett annat spel, men Resistance-serien. Ja. Jag har gjort det bra när man kan plocka upp radio transmissions från typ andra sidan USA. Mm, ja. Från andra överlevare. Mm. De tycker jag är coola att lyssna på också. Vilken är din favorit plasmid skill? Jag gillar ju Electrobolt. Men sen får man ju... Man får ju massa olika, typ Incinerate, ja, och... Ja, jag gillar den när man skickar bin på dem. Ja, ah, just det, ja. Den tycker jag är fräck. Mm. Och så kan man... Hur många levels kan man ha varje plats? Det är typ... Man kan uppgradera varje 5... 4, va? 4 kanske, ja. Alltså, du, precis. Det finns 5 levels. Du kan uppgradera varje 4 gånger. Mm. Då stämmer det. Men jag gillar den med bina. Vi kommer ju inte... Antagligen inte får se så många i den här videon, men... Nej, vi spelar väl så långt vi pallar, helt enkelt. Mm. Eller snarare så långt innan vi måste börja göra andra saker. Ja, precis. Jag har verkligen inga naglar kvar att tugga på. Motherfucker. I dare you, I double dare you, motherfucker. Det tyckte jag var snyggt. Ja.
med vattnet så rinner på väggen första gången jag spelade det. Ja, du vill kolla på allting. Ja, men det är saker överallt. Det är ju... Careful now. Coolt. Would you kindly lower that weapon for a minute? Would you kindly? You think that's a child down there? Don't be fooled. She's a little sister now. Somebody went and turned a sweet baby girl into a monster. Whatever you thought about right and wrong on the surface, well, that don't count for much down in Rapture. Those little sisters, they carry Adam, the genetic material that keeps the wheels of Rapture turning. Everybody wants it, everybody needs it. Och den här sången, alltså, det här, det finns inget som är creepy än den här barnsången. Fuck, alltså, snacka om att den sätter mig i spel varje gång. Bara att de sjunger så här. Att det är barn just. Ja. Bara det. Som sjunger så jävla creepy. Det blir så fan vad det bara kommer in under huden på en. Om det skulle komma... Jag ska kolla här lite här först. Innan jag pratar med. Och nu kommer farsan. Nu kommer farsan. Bad move. Det är våldsamt. Ja, som fan. Jo, det jag tänkte säga var att om de gör en remake på detta om 14 år så kommer jag garanterat spela det. Ja, men... Alltså, exakt som originalet, fast med den grafik som det är på konsolen några år. Vill du spara? Ja. Let's save it a bit. Ja, blodet och allting, det är jättesnyggt ju. Ja, vi vet det ju. Hade hon inget på sig. Kör inget. Du behöver Eve. Jag har en chock till. Ha! Fan också, jag var tvungen att ladda. Man hör så mycket i bakgrunden typ. Ja, den där jävla kyrklockan är mördande alltså. Fy fan. Killing is off me. Eller det är väl ingen kyrklocka, det är sån där en sjöklocka. Ja. Han var rik. Han med. Big Daddy brukar ha väldigt mycket saker på sig oftast. Speciellt sen när man
har ihjäl dem som bossfights. Japp. Alltså stämningen är olidlig i det här spelet. De är ju så jävla bra bossfighter för övrigt. Ja. Och det finns ju så många olika sätt att ha ihjäl dem. Ja, ta sig an. Och när man blir borrad, det är så obehagligt. Mm. När man blir borrad. Jag är lite rädd, för att jag menar, man kan bli påhoppad när som helst ju. Daniel Gren. Mm. Use the toilets, det är kanske är någonting du behöver göra snart. Mm, ja. Oj, det var någon som hade bajsat blod på toaletten nu. Ha ha ha. Ja, det är sån stämning. Hörru, du måste plocka upp the pace lite ifall vi ska hinna in i spelet. Mm, jag ska göra det alldeles strax. Jag ska bara njuta av denna banan. Jag tror jag har ju spelat det här ett antal gånger. Ja, nu är det kört. Jag har ju spelat det här ett antal gånger, men nu var det ett par år sedan sist. Så jag vill verkligen njuta av den här första. Du går ut med hjärnan, fuck you. Fan, siktar du? Han dog väl? Ja, det är den. Kommer det fler? Jag ska bara ta på mig. Loot that shit. Drop something. Oh no. Oh Christ, you're trapped. Gonna try to override the exit from here. So tell me, friend, which one of the bitches sent you? The KGB wolf or the CIA jackal? Here's the news. Rapture isn't some sunken ship for you to plunder. And Andrew Ryan isn't a giddy socialite who could be slapped around by government muscle. And with that, farewell, all. Thus move on, you, Jerry. Här blev vi också väldigt stressad första gången jag spelade det. Ja, det blir man ju som fan. Musiken, det är musiken som gör det. Mm. Och jag älskar verkligen det faktumet att man har valt klassisk musik. Ja. Ja, men de har valt väldigt så här klassiska filmmusiksknep. Ja. Precis. Det var första banan den. Mm. Det var ett långt intro. Medical Pavilion. Men även den här banan är ju ganska tutorialig av sig. Man får lära sig. Det är så mycket. Alltså. Det är mycket du måste introducera spelaren till. Mm. Welcome. Now you've met Andrew Ryan, the bloody king of Rapture. Now find your way to emergency access. Ooh, and vending machine. Spend your dollars. Mm. Hmm. De där får man hela tiden ändå. Ja. Köp någon då. Mm. Vi ser. Start. Ja, just det. Det här är så här klassiska spel. Så här spelade man när man var liten. Ja. När man skulle bygga sån här.
Nygren kan det här än. Mm. Jag spelade många sådana spel. För det världen. Nu har jag en sidekick. Japp. Yep. En liten bot. Kan jag ta en till nu? Nej. Och man var ändå så glad till att ha det som bottarna, för att de var ändå sällskap. Ja. De var någon sorts vänlig själ. För att på många ställen i Rapture känner man sig väldigt ensam. Ja, men då hade man i alla fall en sån där som surrade vid en sida. Ja. Och ibland upptäcker de splicers som man kanske inte har sett också. Ja, de brukar upptäcka fiender för en själv hela tiden, det känns som. Mm. De börjar pipa och skjuta och skjuta alltså. Nu. Ooh, machine gun rounds. I've got a machine gun. Ho, ho, ho. Vet du vilken film det är? Det låter väldigt bekant. Now I've got a machine gun. Ho, ho, ho. Jag har inte sett den. Det är Die Hard. Första. Ja! För den utspelar sig på typ julafton. Mm, ja, just det. I skyddsköparen. Och han har ihjäl en av deras män. Så skickar han ner honom. De är ner i stora hallen. Och så skickar han ner honom till honom i hissen. Mm, ja, just det. Han har klätt upp honom som en tomte och tagit hans machine gun och skrivit på honom. Now I've got a machine gun. Ho, ho, ho. Ja, just det, Dr. Stein. Det är han som gör experiment på folk. Mm. Doktorer i TV-spel brukar göra det. Jag vill minnas att han är någon form av boss på den här banan. Ja. I can confirm. Oh, en machine gun där ute. Nej, jag råkar avaktivera min bot. Ja, det var ju synd. Nu är det så. Nu blir det åka om. Mm. Nu ska vi se hur bra det är med maskinen. Jag brukar alltid gömma mig här inne ett tag. Ja, jag märker det. Och låta botten göra sitt, eller? Mm. Oj. Hon sprang ner igen. Ja, fuck this shit. Han är en maskin. AIN kan bete sig lite konstigt emellan. Ja. Jag tror inte han mår så bra, vår lilla bot. Vad gör han nu? Han fastnat i väggen. Seizures. Mm. Och just det, splasherna, de liksom springer runt och slår sönder saker utan, alltså, ut i rummen, ja. Och sånt som man blir stressad utav dem hela tiden. Det verkar lugn, nu kan jag plocka på mig ett saker. I det här spelet ser vi också, här märks att det är från 2007, för att alla spel som kom under den här perioden led av samma ragdoll-problem. Mm. För det var, fastnade i dörrar och... Ja, det var en period av den här speleran där man inte riktigt hade löst det på ett bra sätt. Mm. Vi ser det här, vi såg det i Gears of War, vi såg det i Demon's Souls och grejer. Ja, verkligen i Demon's Souls. Ja, och Dark Souls även det. Ja. Enorma. Men det kunde också hända i Gears of War att man fastnade,
att du typ hade ihjäl en locust och sen så gick du över och så bara fastnade han i dig och bara släntrar efter din kropp så. Ja, det är ganska roligt då. Ja, det är underhållande, men det var ett problem som vi såg i den här perioden runt 2007-2008. Too many. Jag älskar den här propagandan som alltid spelas bara ut. Du stressade? Nej, inte lite neråt. Så. Stressad. Du har uppe till höger där sen. Ja, okej, du vill göra. Sure. Ibland kan ju den här vätskan åka olika snabbt. Den kan börja åka långsamt och sen kan den åka jättesnabbt. Eller så kan den komma jättefort och sen åka lite långsamt och sen åka snabbt igen och så vidare. Ju svårare saker man ska häcka. Det är jobbigt med det här. Man vill inte reveala för många från början, för då får man för många delar jobbet. Det blir jobbigt att få överblick. Ja, precis. Lite armor piercing kanske. Woo! Kan vara bra om vi ska ha ihjäl en Big Daddy sen kanske. Men spar på dem ju, precis. Ja, vi måste ju hinna få ihjäl en Big Daddy va, innan vi avslutar. Ja, vi får se hur långt vi kommer. Det vore kul att hinna med. Ja, Steinman ska vi försöka hinna med det, i alla fall. Ja. Innan vi kanske ska börja jobba med faktiska power game saker. Nej, det här är faktiska power game. Ja, det är det. Men med spel som faktiskt kommer nu. Och alla detaljer i den här liksom sjukhusavdelningen. Alltså det är så otroligt mycket saker. You promised me pretty. Ganska likt. I Gears of War 2 börjar man ju också i ett sjukhus. Det är ju exakt den grafikmotorn. Jag tänker just golvet. Jag för mig att det är sånt golv där också. Ja, det kanske är. Men det här bastard set up shop in the surgery wing. You wanna find them? Just follow the blood. Just den här subtila musiken som kommer. New problems for the profession. As your tools improved, so do your standards. There was a time I was happy enough to take off a wart or two. Remember, all their machines will short out right from if you hit them with electrobots. Oh, nej, vad lilla bot! Åh, jag skyndar mig. Fan alltså. Fort nu. Oh no. Måste byta ut den där till höger. Ja. Nej, det är du har den där har du också. Ja.
fuck it, jag låter dig göra det. Åh, det kommer det alltså. En till bara. Osis, om det inte kommer någon sån nu alltså. Ja, det måste jag väl göra, eller? Nej, ja, det får du bygga om banan, men... Ja. Kan alltid lösa det på ett eller annat sätt. Jag har för mig att senare i spelet så är det en Big Daddy fight just i detta, i entrén här till sjukhuset. Kan stämma. För jag vet att det ska finnas två såna här turrets. Ja, där inne finns den andra. Så jag brukar ha två turrets och en sån bot. Och sen springer jag runt disken där fram och tillbaka. Så får de ta ut Big Daddy. Speciellt när man kör på svårare nivåer så är det jävligt smart att göra på det sättet. För de är svåra. Alltså de är svåra på lätt. De tål väldigt mycket stryk. Fan vilken korv i banan du blir. Men det här blir inte bra. Så är det bättre. Får du gå ner ett sådär. Nej. En till va? Men ta... Vad gör du? Nej. Där. Wow. Fastnat. Kom igen. Håller med dig, alltså de tål fan mycket. Jag vet inte vilken svårighet som var du tog. Nej, jag tänkte inte på det heller. Oh no. Det kommer inte. Nej! Nej, nu är du så körd! Det är kött. Vilken bummer. Nu gör man om ett. De här tilesen är slumpade. Det var som är bakom också verkar det som. Jo, fast det finns ju alltid lösningar liksom. Det kommer bli på... Nej! Oh. Byt plats på dem! Ja! Kom igen, jag måste... Nej! Svettigt värre! To my attention that some citizens have discovered ways to hack the vending machines.
should not lead to the mind each and every citizen of Rapture that free enterprise is the foundation upon which our society has been established. Parasites will be punished. Nu ska Daniel Gren chill på jävla öden här. Såja! Här ska man ju ha den här telekinesis. Kasta tillbaka dem på dem. Ja. Jag misstänker att man får den här någonstans. Det är ändå så jävla bra med den där pilen som hela tiden pekar vart man ska. Ja. Man har den där. Bioshock utannonserades väl officiellt 2004 tror jag. Mm. Ages ago. Mm. Sen kom det 2007. Det är ganska lång utvecklingstid då. When Picasso became bored of painting. Alltså fan. Fattar du att jag var 12 år när det här spelet utannonserades? The world called him a genius. I've spent my entire surgical career creating the same tired shapes over and over again. The upturned nose, the cleft chin, the ample bosom. Wouldn't it be wonderful if I could do with a knife what that old Spaniard did with a brush? Security cameras. I can hear the infernal things all around you. Ryan's eyes and ears. Jag tog buyout. Aha. Man kan göra det upp till 4 gånger per bana tror jag. Jag har för mig att jag läste någonstans också att för det är 2K Games som har gett ut det. Tonic. Det är det lagret också i spelmekanik. Glömde vi nämna förut med Tonics. Jag läste någonstans att 2K Games, han som bestämmer över Bioshock-franchiset, där har sagt att det lätt kan komma att de kan släppa 5 titlar i samma franchise. Så vi får se om de bygger vidare på det. Och sen har jag förväntat mig att han jämförde med Star Wars. Alltså potentialet i universumet. Makes sense. Men samtidigt vet jag inte riktigt vad jag tycker. Jag vill inte att de ska mjölkas under detta. Nej. Men å andra sidan så kan de ju, alltså Rapture är ju stort. Ja. Fast allt är relativt. Nej, Incinerate. Allt vilar på Infinites axlar nu också. Så är det. Ja. Misslyckas Infinite nu, då är det fan kört. Grym död. Ja. Jag ska ta så här knäpp med fingrarna. Mm. Ja, han gör ju saker hela tiden för att det ska kännas så levande som möjligt. Mm.
ber om ursäkt, jag kollar allting som finns, men jag tycker att det är bra som blå på sig så mycket som möjligt. För att när det väl kommer en fight som är lite svårare, då försvinner till exempel de 7 medkitsen jag har, de tar slut snabbt. Så det är, det är inget spel man bara springer igenom. Nej, det är inte. Alltså ljuddesignen har ju också så mycket detaljer i sig, liksom knakningar och vattendroppar och klockor och andra bakgrundsljud. Ett otroligt välgjort spel. Alltså det känns verkligen välgjort. Nu har någon smukt in i din security cam. Ja, det måste det varit. Ja. Oh. Shotgun! Shit just got real. Obehagligt så fint. Jag fick 2-1 smäll där. Det är sånt som händer med det här vapnet. Det är därför vi älskar det så som vi gör. Därför det behövs i varje FPS-arsenal. Och jag tänkte på det med alltså att bara det faktum att du kan ha alternativ ammunition, liksom pansarbrytande eller elektriska kulor och så vidare. Det smakar RPG-elementen. Det är så mycket till allting. Alltså man vet att en lille syster har varit där när det sticker ut feta jävla saxar ur kropparna. Äckliga jävla brudar. Och än så länge tror jag inte man har fått reda på något, va, om dem. Nej. Så mycket. Förutom det Atlas sa precis med den första lilla systern man såg. Att de blir vakter av Big Daddy's, det enda vet. Ja, precis, att de har Adam. Ja. Oj. Ja, det är en... Det är en box. Skit i den, eller? Det är bara skit där. Ja. Jag ska kolla om man kan ta sig in, kanske. Där kom vi ifrån, va? Ja, 10, nej. Det behövs ju inte. Onödigt. Skit i botten, då. Jag tror dessvärre att vi måste in där just nu. För vi ska in i det labbet, eller operationssalen. At the German prison camp, they put me to work on genetic experiments on other prisoners. They call me das Wunderkind, the Wunderchild. Germans. All they can talk about is blue eyes and the shape of forehead. All I care about. Det är lite alltså att de här leder till 40-talet i Tyskland. Ja. Och experimentet på judarna. Ja. Leker med lite det här okulta som Hitler sägs ha hållit på också. Ja. Va? Nej, det är för oss. Baseballter. Eller vad säger jag? Tennisracket skulle jag säga. Så är det någonting helt annat.
det var en tennisbollsskjutare. Ja. Jag trodde det var en turret. Med lite modifikation så. Clinical trial lot 23, Dr. Suchong, client Fontaine Futuristics. Work on telekinesis plasmid proceeding well. Bada! Lifting objects at distance presents no problem. Moving objects to space, no problem. Cannot stop speeding bullet, but can catch them through a faster moving object. Problem not with plasmid. Problem with reaction time. Throw objects at foes. You can even catch grenades and throw them back. Stooch, I'm just getting an idea for plasmid. Mm, jag fattar det man gör. Oj, fel knapp tror jag. Så gör det man. Jag får väl gå ut och prova. Det är här Ragdoll-effekten blir jävligt rolig. Ja. Jävligt rolig att leka med. Det måste ju varit innan de hade någon egentlig liksom fysisk vikt i den ja. Eller den fysikmotorn. De hade inte börjat jobba med tyngdpunkter på samma sätt. Nej. Det var bara liksom en lös typ som en tyngdpunkt i mitten av modellen liksom, som allting centrerade runt. Ja, nu för tiden har ju allt i hela spelvärlden en vikt, även sånt du egentligen inte interagerar med, just för att saker ska bete sig mer realistiskt. Ja, men precis, en arm har sin egen vikt, en ben har sin vikt. Ja, exakt. På den här tiden så var det typ en tyngdpunkt mitt i modellen som sagt, så att det liksom allting, så att det var liksom bara där det var tyngd, och så var allting lelöst runt den. Det är därför det uppstod sådana här problem när saker och ting fastnade. Men det gett oss många glada skratt. Många goda skratt. Ja, ah, det var det låst. Jag vet att man ska neråt mer. Det var det jag var. Nej. Ska hit. Painless dental. Åh nej. Tjenare, tjenare. Men Daniel Greve. Ja. Hur nära var du där? Häckikonen kommer ju aldrig upp. Så du lite lyd hade kvar eller? Mm. Hallå där. Oh no. Jobbigt. Hon Tenenbaum, är det hon som förvaltar småsystrarna, eller är det hon som har gjort dem? Nej, det är hon som har skapat Adam Eve. Oj då. Det var inte riktigt meningen. I like the way you die, boy. Har du sett den filmen där nu? Det är bra. Den är bra. Sjukt bra. Och rolig framförallt. Det är ju typ en komedi.
Det är som en typisk Tarantino-film. De är alltid den där komiska undertonen nu. Den här bizarra... Ja, fast jag tyckte nästan den var mer komisk än vad de brukar vara. Den här bizarra komedin. Jag förbereder mig för strid nu. Det är därför jag laddar om alla. Som en sann jävla svensk viking. Vet inte om han ser sin fru och barn igen, men... Vem hänger läpp liksom? Nej, nu kommer jag ut här igen. Synd, vilket ja, verkligen. Vad fan. Men skoj. Hallå där. Pilen pekar ju bara mot utgången, så att jag måste ju fortfarande hitta han Steinman här inne någonstans. Surgery, han måste ju vara i surgery. Alltså shotgun. Dog han eller? Nej. Quick, someone shut the door. Whoop. A rapture reminder. The bottom of the ocean. And that's the way the cookie crumbles. Supply låter jag spela. Ja, men det var ju det våran turret stod. Ja, just det. Nu är den i trasor. Lite rädd här, för jag vet att någon gång på den här banan kommer det vara Big Daddy här ute. On the surface, the parasite expects the doctor to heal them for free. The farmer to feed them out of charity. How little they differ from the pervert who prowls the streets looking for a victim he can ravish for his grotesque amusement. I am beautiful, yes. Look at me. What could I do with my features finder? With Adam and my scalpel, I have been transformed. But is there not something better? What if now it is not my skill that fails me? Incineration behöver vi. Ja, jag måste hitta en sån maskin, va? Nej. Det är ju en sån gene bank för att kunna byta ut dem. Just det, man kan, just det, så är det. Visst är det så, eller är jag blind? Nej, jag tror man måste hitta en sån. Jag försöker inte snurra nu liksom. Nej, nej, det går inte. Fuck, vart tar vi den sån då? Jag vet inte. Jag får gå och leta lite. Bara en turret. Jag försöker minnas. Weird. Syns de inte på kartan? Jo, det gör de nog, men det var ingen... Ingen i närheten. Big Daddy! Jag vill nog hinna följa dem, tror jag. Fan, det är så mycket Half-Life över det här spelet. Ja, fast här är vi. Why do we have two eyes? Is there some law that says we must? You'll have to find some way to get through to surgery and Steinman. Chin up now. The Lord hates a quitter. I can hear that splicer sounding off like it's the 4th of July. Explosives are hard to come by down here. If only you could get your hands on some of them bombs he's tossing. Things like that could help you turn the tables or clear a path. But I can make this off in some time. Fine. Just let in. You're crawling! You're sick! Nu jävlar ska han få smaka lite dubbelpipa i sin jävla mun. Today I had lunch with the goddess.
man vet att man närmar sig Steinman, för det blir bara mer och mer sån här audiologs från honom. Ja. Så man får verkligen få lära sig hur, vad det är för människa innan man möter honom. Oh, ja. The tables have turned, vad fan. I wonder how he likes them apples. Nej, det måste ju vara en turret där. Daniel Gren! Daniel Gren! Så. Jag tror vi tror vi närmar oss Steinman nu. Det gör vi. Nej, han ser mig. Ja, men det är bara hackaren. Så, klart. Aphrodite is walking the halls, shimmering like a scalpel. Ja, det här var ju skit helvete. Skit i den. Ja, whatever, nu ska Steinman dö. Jag tror jag har tagit allt här. Dog han nu, eller? Han gick tillbaks in i alla fall, som du går in nu. Nu är det bara gå in i alla fall. I want to make them beautiful, but they always turn out wrong. That was too fat. This was too tall. This was too symmetrical. And now, här är en person som har blivit galen i Rapture. Huh? An intruder. He's ugly. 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 Look at you. Han drar. It's Balin. Stick då han. Ja, jag ser. Jag ser. Hehehe.
så. Han är sjuk alltså. Ja. Han är sjuk. Mm. Men jag gillar den här uppbyggnaden liksom, man får all den här informationen om alla nyckelkaraktärerna på ett väldigt bra och lagom sätt, ja, i det här spelet. Och egentligen helt och hållet frivilligt. Ja. Man behöver inte lära känna dem ifall man inte vill. Nej, alltså i den här genomspelningen som vi gör nu så har jag varit lite extrem med allting. Ja. Det finns en achievement dock som man låser upp om man samlar på sig alla audio logs. Big Daddy. Oj då. Någon tog hand om en sån. My little ones. It's okay, lad. It's not a child. Not anymore, eh? Dr. Tenenbaum saw to that. Peter, do not hurt her. You're dead, Dr. Tenenbaum. Have you no heart? Oh. Aye, that's a pretty sermon coming from the guru. Cooked up them creatures in the first place. Peter, do not hurt them. Took fine little girls and turned them into that, did you? Listen to me, Boyle. You won't survive without the Adam Dose. Things are carrying. Are you prepared to trade your life, the lives of my wife? Och så ser jag mycket moral ut som låter han in nu. Here, there is another way. Use this. Free them from their torment. I will make it to be worth your while. Somehow. Och så får man välja. Gör det bara. Gör det bara. Det är så mycket moral här. Det är så jävla bra. Daniel. Ja, jag kunde inte. Thank you. The path of the righteous is not always easy. Yes. The reward will become clear in time. Be patient. Tenenbaum's playing you for a sap. Those things may look like wee little girls. Wee. But looks don't make it so. You need all the atom you can get to survive. If you cross paths with another of them, gatherers, garden machines, make sure you pick up a new plasma or two. That's if the price ain't too dear, of course. Det är ju svåra val, tycker jag. Ja, faktiskt. Det beror lite på hur man väljer att spela spelet också. Jag tror ju på en health upgrade egentligen, men... Not only are those little girls veritable atom factories, they're nearly indestructible.
They regenerate any wounded flesh with stem versions of the dead cells. But their relationship with the implanted slugs is symbiotic. If you harvest the slug, your host will die. So you see, it's not like killing, Tenenbaum said. It's more like removing a terminal patient from life support. Vi kanske ska ta och knyta ihop påsen, Joakim. Runda av lite. Ja, någon gång måste ju tyvärr göra det. Mm. Men det här var ju vårt sätt att tagga till inför Bioshock Infinite, basically. Ja. Och programmet heter vad, Joakim? Fuck you, this is what we wanna play. Och det kanske återkommer inom en snar framtid. Vem vet? Kan jag tänka mig att det är. Vi tackar alla som har tittat. Hallå!